Det är också sådär, det är kanske andra. Det är inget olika som har samlat av skottet. Sänker. Ja. Samba, nice to force with the other player to step. Break, got stop there. Thomas, hur tänkte du kring att man måste bara stiga upp, kliva upp? Fortsatt i zon. Två mot en, nu ska det vara poäng. Four. Tycker vi om att Damba får skjuta ner. Och han drar i även den där Thomas Massamba. Han så sjätte på... Så att inte man är ren i mitten. Nej, det var liksom inte en stor. Nej. Tre här. Ja, fast det var Samba. Och den går i. Ring, blanka i. Thomas med Samba. Perfekt avslutning på 4 poäng, men det är ju fantastiskt.